Tjena och välkommen till en ny video. Idag så ska vi... Ja, idag så ska jag visa grejer jag köpt från Ullared. För jag var ju på Ullared efter löning där. På helgen där var jag på Ullared och jag fullt med alla folk, det är skit. Men ändå, jag gillar Ullared så att säga. Ja, ni som vet, men jag har ju varit med i serien. Jag kan länka den. Kan visa lite klipp härifrån när vi var med, jag och Jonathan. Den kommer här. Singel och sökande. Med rosa limon. Ja, men. Hoppas det kommer brudar. Har du någon sån här riktig parfym? Ja, den är slut så jag behöver köpa en. Här har du. Det är bara att välja något. Har ni någon favorit när du kommer till parfym då? Något som drar åt sig brudar. Jajamän. Det var rätt kul att vara med där, men nu har jag varit där utan att vara med på tv då. Så nu tänkte jag visa vad jag har köpt. Men först så ska jag berätta att vi har en tävling som slutar på lördag 1 november. Nej, 1 december då. Där ni kan vinna en lite grejer för ett Volvo-rager. Ni kan vinna biltermokär. Lite dekaler, stuk för bruk, diffa står det och sen Wunderbounce. Ett gäng, typ 10 Wunderbounce oöppnade. Ja, nya då, här. Det är lite allt möjligt i påsarna. Vi kör oss rätt in på Ullared-grejen, vad jag köpte när jag var Ullared. Som ni vet så ser jag att det är så billigt som alltså man lägger bara ner på det. Vad handlar alltså, så det är ju det, är det som är läskigt. Så jag tänkte först såklart jag köpte Wunderbounce. Det kan visa en snutt från när vi var med i tv. Då köpte jag rätt mycket Wunderbounce. Ja, Wunderbounce! Vanilj är bra. Strawberry här. Det är gött. Två strawberry här. Vi börjar med persika. Vi tar en persika. Två nu kvar. Det är gött. Två vanilj. Black Classic. Måste jag ha några? Ja. Jag tror det var för 800 spänn. Så det köpte jag några stycken. Vänta. En till. Jag köpte lite lockoil. Ifall låset... Ja. Om det fastnar eller fryser fast så flyter det in där bort. Termos, jag ska med till jobbet och varm choklad i. Det är fan gött med varm choklad, men kaffe också gött. Mer Wunderbounce. Och sen köpte jag en fix. Det är en snabbpunkteringshjälp. Står det här. Och det är lite löft, pumpar in det här och sen är det någon jävla vätska, någon jävla klägg här som om det är ett hål så ja, håller det tätt. Inte för all evighet, men det hjälper så man kan komma till verkstaden och laga. Mer Wunderbounce. Mer Wunderbounce. Och sen en sån här fotvärmare. Ingen aning vad det är. Man lägger i... Det ska värma i ja, skolan. Jobbarsumper, cat. Riktigt nice. Cat. Ännu mer catstrumper. Jobbar super. Och sen var det annat par, lite mer tjockare. Mer Wunderbounce. Såna här isolerade iläggssulor. Alltså jag vet inte varför, jag hade ju testat det men inte testat det. Det börjar bli kallt ute nu. Deodorant, Nivea Man Cool Kick. Kommer inte ihåg vilken Fresh. Nu kommer vi till det bästa, jag köpte... Alltså jag gillar inte att handla, men... Alltså, jag köpte en sån här... Det står... Riktiga män gillar Ullared. Men jag har alltid velat testa så här, ni vet. Man kastar så byter man tröja bara... Psh! Vi testar en sån då. Vi testar sittande så här. Okej. Okay. Nu har jag just do it. Vi kör till riktiga män. Gillar Ullared. Okej. Okay. Nu har den. Nu ska jag byta här. Vänta också igen. Där satt den, okej. Okay. Nu har vi riktiga män i Ullared på oss. Riktigt fin tröja. Dåligt ljus. Väldigt dåligt ljus. Fan är ljuset. Riktiga män i Ullared. Det är nice. Ja, det var det jag skulle visa från Ullared. Det var en liten snabb haul. Det jag tänkte göra med den här videon var att... kolla på det ni har skrivit. För jag har en tävling där ni kan, som jag sa i början, ni kan vinna
Bondebönsen är, så skulle ni skriva rim. Okej. Så vi kollar här på videon här, vad ni har kommenterat för roliga dikter. Så tänkte jag att vi läser dem ihop. Och jag vill att ni ska vara med, mer ska vara med på tävlingen. Den slutar första december på lördag. Så ner i beskrivningen, gå in på videon, så kan ni vara med och vinna massor med Bondebounce, dekaler. Och in på den här videon, ni ska bara prenumerera och kommentera en dikt om Volvo. Sen gillar jag en video och så är ni med på tävlingen. Okej, Axel Stålros har vi här. Med gas. Jag stannar vid ett rött ljus och väntar på grönt. Jag varvar min Volvo tills den går skönt. Det kommer en Porsche och stannar bredvid. Det blir grönt. Jag stamplar fullt och killen blir sned. Okej, nice. Det var nice. 241 han lös. Jag ser en Saab med krossat glas. Jag ser en Volvo med stor fet bas. Jag ser en ungjävel som sitter på ett potta. Jag ser en Volvo med V8. Jag ser en Saab köra på en björn. Jag ser en Volvo som kör Firebird. Jag ser en Saab som sprängs likt en raket. Jag ser en Volvo med en kjolpaket. Jag ser en Saab försöka sladda men kör i diket som ett jävla fån. Okej. Okay. Men var rätt bra. Lite för långt kanske. Oliver Hörberger. Om jag vinner ska jag fan hänga in i traktorn. Nej, rätta takter alltså. Det är bra. Hänga in. Okej, okay. Carl Johan Lindström. Gud som haver Volvon kärt. Se till mig som gasglad är. Vart jag mig i världen bönar. Jag vill vinna för jag vill ha grejer till Volvon. Alltså varför sitter du och lyssnar här eller? Eli! Varför sitter du och lyssnar? Okej, vi fortsätter. Okej, Lilja. Gud som haver B20 en kär. Se på mig som sladdglad är. Vart jag mig i världen vänder ska jag göra gummiränder. Motorn jobbar, mätan går. Volvo lever ännu ett år. Klar. Det var fan bra alltså. Det var fan bra. Okej, det var annat vi kunde kolla på. Så men jag vill att mer ska vara med i tävlingen, så det är kul att läsa dem här, så kan vi läsa upp dem i en till video i veckan innan vi ska ta ut allting. Men glöm inte av att prenumerera, gilla och kommentera.